och välkommen till Din ekonomi. Idag handlar det om olika typer av investeringar utomlands. Vad är viktigt att tänka på för dig som funderar på att börja jobba eller köpa bostad till exempel i ett annat land? Men först så ska vi titta närmare på hur det funkar att köpa utländska aktier. Att äga utländska aktier gör att man kan komma åt vissa bolag, branscher och till och med marknader som inte finns representerade i Sverige. Till exempel om du vill investera i Apple. Du kanske tror på tysk bilindustri eller vill vara exponerad mot en viss råvarumarknad. Det är också ett sätt att sprida riskerna. Man ska tänka på att fundera på att det finns ju också ett dyrare courtage, en dyrare handelsavgift med utländska aktier. Det ingår ofta en viss växelkurs, växlingsavgift. Det tillkommer risker när man handlar med utländska aktier. Exempelvis är det svårt att vara påläst på landets lagar och regler och svårare att hänga med i förändringar som kan påverka aktiepriset. Och så tillkommer valutarisken. Du kan ha utländska aktier egentligen hur du vill, på ett ISK, på en traditionell depå eller på en kapitalförsäkring. Däremot spelar det lite roll när man kollar på skattebiten. På ett investeringssparkonto behöver du inte betala skatt på utdelning för svenska aktier. Men det behöver du göra på utländska. Du får däremot räkna av skatten när du deklarerar. I en kapitalförsäkring sköter försäkringsbolaget det åt dig. Men alla banker har inte tillgång till alla världens börser. Det är lite olika vilka börser som bankerna och nätmäklarna kan koppla upp sig mot. Man får kolla först och främst om det går att göra hos sitt institut helt enkelt. Väldigt exotiska tillväxtmarknader är ganska få som kan handla direkt mot. Så då är det aktiefonder man får sikta på istället. Ja, aktiefonder alltså. Men när du investerar i utländska fonder så tar du också en valutarisk. Så här hänger det ihop. Sparar du i en fond i en utländsk marknad, till exempel en Kina-fond eller Amerika-fond, är du nästan alltid exponerad mot valutarisk, som i sin tur påverkar värdet på fonden. Och valutor är svåra att förutspå och förstå sig på. Är det så att man köper en fond som placerar i utländska aktier så utsätts man också för en valutarisk. Och det här innebär ju att fondens avkastning inte bara påverkas av hur aktierna i fonden utvecklas utan också av hur valutakursen utvecklas. Så här funkar det. Du köpte andelar i en Brasilienfond för 1000 kronor för ett år sedan. Den dagen får du fondandelar för 312 brasilianska real. Du väntar ett år och i vårt fiktiva exempel går den brasilianska marknaden varken upp eller ner. Fondutvecklingen är alltså 0%. Men eftersom den brasilianska realen har gått ner med ungefär en tredjedel gör också fonden det. Din fondandel är alltså fortfarande värd 312 brasilianska real. Men eftersom realen har gått ner med en tredjedel mot kronan är din fondandel bara värd 650 kronor. Trots det så finns det inte så många fonder som är valutaskyddade. Jag tycker att som sparare att man inte behöver fundera så jättemycket på det här. Det är bra att känna till att det finns en valutarisk. Det viktigaste tycker jag är att man ser till att investera i fonder som placerar i olika delar av världen. Att man liksom fördelar risken. Ja, just nu så tampas exempelvis Kina med stora ekonomiska svårigheter och gigantiska valutaproblem. Nu har vi med oss Lena Fahlén, chefekonom på Handelsbanken Fonder. Välkommen. Tack så mycket. Om jag nu har investerat i en Kina-fond, hur pass orolig bör jag vara? Jo, men det är ju så att om Kina skulle välja att skriva ner sin valuta, till exempel 10%, då förlorar ju du 10% allt annat lika på din Kina-fond. Men sen ska man komma ihåg att Kina har ganska stora finansiella muskler och man har också varit ute och uttalat sig om att man vill sköta det här försiktigt. Så att jag tror inte att vi skulle få en jättedevalvering av Kinas valuta. Det ser jag inte som sannolikt. Mm. Är det här någonting som man bör hålla ögonen på om man äger utländska fonder, om deras valuta är på väg att sjunka eller håller på? Är det något som jag ska hålla koll på? Ja, du ska i alla fall vara medveten om att om du investerar i en Brasilienfond som vi såg i inslaget här, eller en Kinafond, så har du också en valutarisk. Och får vi stora valutarörelser så påverkar ju det ditt sparande. Mm. Hur volatil är en valuta jämfört med börsen? Alltså hur mycket rör det sig upp och ner? Generellt sett så brukar börsen röra sig mer än vad valutan gör. Men det beror ju naturligtvis på vilken valuta man tittar på, vilken tidsperiod. Men sen är det också så att de här rörelserna tenderar att gå emot varandra. Så att om du har en valuta som försvagas, då kan det vara bra för börsen. För då går det bra för de stora exportbolagen. Så att du kan ta igen lite grann. Vad du förlorar på gungorna kan du ta igen på karusellerna. Mm. Vad är det egentligen som gör att en valuta
valuta går upp eller ner då? Nej, men som egentligen med allting annat så är det utbud och efterfrågan. Om du har ett land med goda statsfinanser, ganska hög ränta och bra tillväxtförutsättningar, då vill ju många investerare vara där. Och man vill gärna växla över sina pengar till det här landets valuta för att få del av den goda räntan. Så då tycker man om att vara i det landet. Och tvärtom, som vi lite ser i Kina nu. Tillväxten är en besvikelse, inflationen är låg, vi är lite oroliga för vad som händer i banksystemet. Då söker sig investerare därifrån och då flödar pengar ut och det får ett försvagningstryck på valutan. Mm. Man pratar ju om det här att man ska sprida riskerna, men hur ska jag tänka då? Alltså? Hur ska jag göra? Nej, men när det gäller valutor så blir det här extra bra, höll jag på att säga. För en valuta handlas ju alltid mot en annan. Så det vi såg i inslaget här, den brasilianska realen som har försvagats väldigt mycket, ja, men det är ju mot kanske då den amerikanska dollarn. Så om du då hade haft en investering i Brasilienfonden och sen en i en Amerikafond, ja, då har ju de här valutarörelserna tagit ut varandra lite grann. Så att det är inte så bra att ha alla investeringar mot en valuta. Och kanske inte speciellt de här tillväxtmarknadsvalutorna som tenderar att svänga väldigt mycket. Mm. Vilka varningssignaler är det man ska hålla utkik efter? Generellt är det när det blir lite sämre tillväxtförutsättningar i ett land. Svagare tillväxt, signaler om räntesänkningar, svag inflation. Men det kan också vara sådana saker som politisk oro. Det tenderar att stöka till det lite grann. Det har vi ju sett i Ryssland, vi har sett i Brasilien. Vilka är det som ska satsa på utländska fonder då? Är det för vem som helst? Ja, men det tycker jag. Alltså att bara ha Sverigefonder är samma sak där. Det får kanske inte valutarisken, men du har ju en exponering bara mot en svensk börs. Så att ha en bredd i sitt sparande, det är alltid ett bra råd, tycker jag. Mm. Kort bara, någon het marknad? Och just nu är alla marknader väldigt stökiga, måste jag ju säga. Så det är kanske svårt att säga. Men jag tycker att man ska undvika tillväxtmarknadsländerna fortsatt och kanske hålla sig i västvärlden. Mm. Tack ska du ha, Lena Fahlén. Tack så jättemycket. Ja, många väljer bokstavligen att tjäna pengar utomlands. Och det genom att helt enkelt arbeta utanför Sverige. Om du står i valet och kvalet att flytta till utlandet och jobba kommer det här några saker du bör känna till när det gäller skatteregler, pension och sjukvård. Det finns en speciell regel som kallas för 6-månadersregeln. Och den innebär att om du arbetar utomlands i minst 6 månader och beskattas i arbetslandet för inkomsten, då kan du bli fri från skatten på den inkomsten i Sverige. Och jobbar du mindre än 6 månader kan du begära en skattejämkning. Det betyder att du får räkna av den utländska skatten ifrån den svenska. Men det gäller inte de nordiska länderna. Då är huvudregeln att man betalar skatt endast i arbetslandet. Till exempel, jobbar du i Norge betalar du bara skatt där. Det är väldigt viktigt att innan man får iväg och arbetar utomlands att man får så mycket information som möjligt. Både vad det gäller landets lagstiftning dit man ska, vilka skatteregler, vad som gäller där. Väljer du ett EU-land är huvudregeln om du arbetar att du är försäkrad och har då rätt till sjukvård. Du kan också få en pension, men reglerna ser olika ut ifrån land till land. Och om du har betalat skatt i Sverige och tjänat in till en pension här innan du flyttar har du även rätt till den. Vet man om redan från början att man tänker vara utomlands mer än 1 år, då ska man inte vara folkbokförd i Sverige. Man fortsätter vara svensk medborgare såvida man inte själv begär att man inte längre vill vara svensk medborgare. Och sitt svenska personnummer, det behåller man hela livet ut. Ja, och även om du inte jobbar utomlands kanske du funderar på att investera i en bostad i ett varmare klimat. Och kanske kan det vara fyndläge just nu. Rått och slaskigt och mörkt och kallt. Ja, de svenska vintermånaderna kan få i princip vem som helst att drömma sig bort. Kanske till ett eget kryp in med havsutsikt i ett varmare land. Ja, men nu blev det mycket bättre. Många förverkligar faktiskt drömmen och köper en bostad utomlands, mest populärt i Spanien. Och förutom att det är härligt med sol och värme kan det faktiskt vara en investering just nu. Man kan se fortfarande nästan till halverade priser idag jämfört med högsta noteringen 2008. Det är alltså billigt att köpa en bostad i Spanien idag. Och även om de spanska bostadspriserna totalt sett gick ner med 1,8% förra året så håller bostadsmarknaden enligt värderingsinstitutet Tinsa på att stabiliseras. Och på Medelhavskusten där bland annat Malaga, Marbella och Barcelona ligger gick priserna faktiskt till och med upp med 2,9% förra året.
Och många experters mening är att priserna kommer att fortsätta gå uppåt. Men det finns naturligtvis inga garantier för det, men det ser väldigt positivt ut för den här typen av bostadsinvesteringar. Jag ska säga att en investering i Spanien känns ju i min värld väsentligt tryggare än att investera i en bostad i Sverige. Och den starka kronan gör det spanska bostadsköpet ännu mer attraktivt. Spanska bostäder köps ju alltid i euro och från svensk köpare så är det förstås kronkursen jämfört med euro. Den påverkar naturligtvis bra. Idag har vi en stark krona vilket också gör att det är väldigt gynnsamt att investera i sin bostad. Men att köpa en bostad i Spanien är inte samma sak som att köpa en i Sverige och det är flera saker som är viktiga att tänka på. Alltså jag tycker att nummer ett ska man fundera på hur mycket pengar man vill investera i sin bostad. Det andra är att man också hittar sin lokala mäklare som man känner sig trygg med. För att det är de som kan marknaden lokalt. Det är jätteviktigt inför sitt köp. Det är inte lika vanligt med budgivning uppåt i Spanien. Snarare kan man till och med pruta lite. Och en notarie måste vara med och registrera köpet, annars är det inte giltigt. Försök göra så mycket research som möjligt redan i Sverige så behöver du inte slösa så mycket på att resa runt. Samtidigt är det ju viktigt att besöka området så hyr och provbo gärna i närheten innan du slår till. Och om du själv planerar att hyra ut bostaden så är läget extremt viktigt. Man kan säga att ju längre bort från citykärnor desto svårare är det i allmänhet att hyra ut. Vi har ju många investerare som bara köper bostäder för att investera och de hittar ju allmänt centrala bostäder, lägenheter som är väldigt lämpade för uthyrningar. På det sättet så är det ju väldigt bra avkastning på en sån bostad. Allt fler svenskar väljer att flytta utomlands och man behöver inte ha köpt en bostad för att bo i ett annat land. Visste du att det enligt organisationen Svenskar i världen just nu bor drygt 660 000 svenskar utomlands? Och att antalet svenskar ökar i nästan alla länder utom i Grekland. Kanske är det den ekonomiska krisen i landet som gör att fler svenskar flyttar hem därifrån än dit. Och visste du att de länder vi svenskar oftast flyttar till är USA där flest svenskar bor, Norge dit många unga åker för att jobba, Spanien och Storbritannien som är ett populärt land för svenska studenter. Totalt pluggar nästan 30 000 svenskar i ett annat land enligt CSN. Och därmed är dagens Din ekonomi slut, men vi är tillbaka nästa vecka. Då ska det passande nog i dessa kylslagna tider handla om våra elräkningar. Missa inte det!